Och då är det så på ärende 4 nu som vi går vidare till. Där har jäv anmälts av Nils Ingvar Gran, Kristdemokraterna. Och ärende nummer 4 är Samordningsförbundet för Västra Götaland och Västra Östergötland har vi. Jag är redan i en större region här ni. Visst är det härligt när utvecklingen går fort så där. När man blickar bakåt ska man våga blicka framåt. Vi ska förstås säga Västra Östergötland och det är Samordningsförbundet. Och förslag till beslut är att styrelsen och dess ledamöter beviljas ansvarsfrihet. Och jag lämnar ordet fritt. Och ingen har begärt ordet och då föreligger det bara ett förslag till beslut. Är regionfullmäktige redo att gå till beslut? Kan regionfullmäktige besluta enligt med förslaget?